now we do it like this. Did it like that, and now we do it like this. Så känner jag. Bra med den där slompen som är ganska lång och så är det. Men gör preppa redan innan liksom. Då är det bara det där. Är rätt lång den här frågan när man behöver ha. Så ska du måste du den där. Nu har vi ju gjort det. Ja. Någon måste hjälpa mig med det här. Den är ganska bra. Så att om någon kommer och så gör det tillsammans. Det räcker nog där också. Ja. Tror du det? Ja. Det är ju för helvete. Men alltså det kommer inte behövas. Kattie, Oskar har mycket drygt hem på tre ställen. Jo, men det är skönt att ha det med fast. Stegen kommer inte behöva vara för lång. Nej, det räcker med att ha alla stegen. Jag vill inte ledas kommentera det där. Ja, vänta. Nu tänker jag inte. Ja, men det var det jag sa, men ni lyssnar inte. Det är svensk flagg där uppe i toppen. Ja, vi kommer. Har du ingen svensk flagga? Vilken kvitta på där man vill på toppen? Men grejen är att vi vill ju skjuta upp modellen ett par tre meter helst. Ja, det räcker med att den kan bort från grejen där. Ja, men den ska helst kunna lyfta för den. Så styr Oskar där uppifrån, det är kanon. Ska ni gå ända hit? Ja, så att jag backar in bryter nu. Backar in? Jag bara håller nu. Jag håller också. Ja. Sen lite närmare in i. Där ska jag stå. Ja, nu har ni en meter under sidan här. Ni är på rätt höjd. Där, precis. Och så lyfter du. Ja,
Titta, vad bra! Ja, ja, men det, nu är den ju nästan nere. Det letar bara på grenen i andra städer. Okej, jag kan nog ta ner den om vi sänker pinnen på den. Ja, ja. Ah, kom då. Där. Nu hänger den bara i stappen. Ja, men då ner den där pinnen. Ner med pinnen. Vi skakar på den där stappen. Vi är beredda nu när den kommer. Oj. Men nu kan ni peta den från andra sidan. Så kommer åt det här hållet. Ska vi ska någon peta från backen? Ja. Vill du ta, behöver vi hjälpa till innan? Ja, kanske. Hålla där. Jag ska ta propellen. Ja. Åh, bra! Hopp, en till. Nere i alla fall. Hopp, då tar vi bort bandet. Nej, gör ingenting. Nej, du är alldeles för... Per, förlåt alltså, men du är inte i närheten. Okej, vi tar ner det. Det blir ännu längre.